Hockeyspelare har inte bara sex tillsammans. De är snåla också. Inom svensk näringsliv så har ett kompisgäng med giriga direktörer fått härja fritt. I NHL så är det giriga hockeyspelare som har hetsat fram något slags IT-bubbla de bara tycker ska svälla på. Vem tror att Lars-Erik Pettersson blev en lyckligare människa för att han tog ut 130 000 kronor om dagen ifrån Skandia istället för kanske 30 000 kronor om dagen? Och skulle Peter Forsberg bli olyckligare om han fick mindre än de 200 000 kronor om dagen han fått i Colorado? Nej, självklart spelar det ingen roll, för att om Foppa kan köpa 15 nya matcher i månaden bara istället för 20, det gör ju varken till eller från. Nej, förlåt. Det är klart han kan köpa många fler nya matcher än så, för han gör ju reklam också. Då är bara frågan varför han gör reklam. Tycker att han får för lite uppmärksamhet i livet, eller trivs han bara så förträffligt med att stå insmetad i brunkräm en hel dag och se obekväm ut? Nej, svaret är nog mycket lättare än så. Det är den gamla drapan. Mycket vill ha mer, rik vill bli rikare. NHL-spelarna och direktörerna, de leker i samma sandlåda. Det senaste halvåret har Daniel Alfredsson och de andra suttit och räknat dagar hit och ören dit, antagligen mer än de gjorde under hela sin skolgång. Allt för att slippa den här läskiga förmögenhetsskatten på 1,5%. Alltså, undrar hur de tänker? Tycker de att de har skänkt svenska folket så otroligt mycket glädje genom alla förluster i landslagströjan att det faktiskt ska vara helt andra skatteregler för dem än för övriga medborgare? Alltså, överflödet ifrån djupt religiösa Näslunds skattemiljoner skulle smaka ganska gott för dem som inte är riktigt lika lyckligt lottade som han. Eller för att citera Jesus i Matteus 19:24. Det är lättare för en kamel att komma in i ett nålsöga än det är för en rik att komma in i Guds rike. Men Peter Forsberg nu, han har ändå kommit hit och han tar den här förmögenhetsskatten. Men tycker han att han har råd med det? Nej, han tycker nog inte riktigt det. För hur ska man annars förklara att hans egen golfklubb, Väckefjärden där i Örnsköldsvik, är den klubb i hela Sverige, norr om Stockholmsområdet, som tar ut högst vardagsgreenfee? Som ni ser så finns Peter Forsberg med oss i Örnsköldsvik. God kväll, Peter. Ja, god kväll, god kväll. Du, hur resonerade du i morse när du inte ville prata med eller bli filmad av SVTs utsända? Nej, jag tyckte inte det fanns någon anledning för mig att ställa upp för SVT eftersom 12 timmar senare var det totalt kapade vid fotknölarna. Så jag tyckte inte det fanns någon anledning för mig att ställa upp för dem. Så därför gjorde jag inte det. Vad kände du igår när du tittade på den här krönikan? Nej, man blir besviken, va? Och någon som hoppar på en sådär, det är ju liksom personangrepp tycker jag i alla fall mot Marcus och mig och lite grann Daniel också tycker jag. Hans anledning att hoppa på NHL-spelarna och sådär, men jag står inte alls bakom det där. Det tycker jag var bedrövligt faktiskt. Vad är det du reagerat mest på, Peter? Nej, men det är ju liksom allting. Först, om man ska hårdra det där så han hoppar nu på NHL-spelare. Jag är ingen NHL-spelare för tillfället. Jag är ju faktiskt inte med i NHLPA, utan jag är med i SIKO hemma i Sverige. Jag kanske inte vet att jag är hemma och spelar i Sverige faktiskt. Som hoppar på golfbanan och allt. Det är liksom 600 aktieägare, liksom. Inte bara jag, utan det är en splitter ny anläggning. Man måste ju dra in pengar, det går inte direkt till mig. Och sen gör han ju allting i ordning och sådär. Så det, jag tyckte faktiskt, jag var väldigt bedrövad igår när jag såg det. Och speciellt på SVT, att man kan visa, man låter han komma fram. Han är en sån kille som vill synas, så det är ju bra för han att han får lite uppmärksamhet då. Hur ser du allmänt på folks rätt att fritt uttrycka sig i media? Nej, man får väl uttrycka sig, men någon gräns måste det ju vara, tycker jag i alla fall. Man kan inte få hoppa på. Man ska ju vara rätt också i sina saker. Man kanske kollar upp lite, ja, Väckefjärden mest. Men jag tycker ändå att man ska ha lite koll på vad man säger. Liksom. Om man tycker att NHL-spelarna har för mycket, eller om det är NHL-strejken han gnäller på. Men jag tror inte han är insatt i hela situationen där borta ändå. Hur ser du på hans resonemang då, att han anser att NHL-spelare kan verka giriga? Ja, men jag ser, om man ska hårdra det, han hoppar ju på mig, va? Jag kan bara svara för mig, och jag är inte med i NHL. Liksom, när jag spelade mitt sista år i Colorado, det gick på 5 minuter för att handla mitt kontrakt i alla fall. Och min arbetsgivare var nöjd med mig i alla fall, han skulle inte få det betalat jag fick. Va? Så det, nu har det lite problem så här, va? Men man kan ju se på olika saker. Va? Vi vill inte ha ett NHL-tak, va? Och det är på lite andra grejer också. Att kanske det är inte rätta arbetsnormen om en kille som... Om man ska ha ett lönetag, kanske en kille som har mindre betalt är lättare att ta än en som är betalt. Då blir det lite fel, tycker jag, sådär, om man ska ha ett lönetag. Och det är det vi gnäller på där borta. Och jag vet inte vilken situation han hoppar på sådär, men jag tror inte han är direkt insatt. Varför är det en NHL-konflikt där borta då?
Palmlöv undrade också varför du gör reklam. Varför gör du reklam? Nej, man hoppar ju på med, och det är ganska såklart att just det här med MQ:er liksom. Då alla pengar som jag fick, som jag skulle ha fått, gick till mod. Jag fick inte ett öre från den där MQ-reklamen, utan det gick till mod och till stiftelsen för barn och ungdomar här i Övik. Så det kan jag absolut inte gå med på vad han säger om det. I tidigare fall när du har gjort reklam, varför har du gjort den då? Ja, men nu snackar vi om det här. Han är ju på med om det MQ-reklamen. Han säger ju liksom att jag är brunkräm, och han måste ju snacka om den här. Nu gick han ut i tidningen och sa att, liksom, att han satt in fel bilder. Men det vet jag inte varför. Han snackar ju om att just det här, att jag har gått med. Och det gjorde jag för att pengarna gick till barnen och till moder. Okej. Du, rent allmänt, Peter, vad tycker du att media ska ha för möjlighet att arbeta i Kempehallen? Nej, de får arbeta hur mycket de vill, va? Men som jag sa, jag sa till SVT:s reporter där, ni får gärna filma, men då kommer jag inte ut på isen. Det fanns ingen anledning för det, som jag säger. Det var ju samma producent, va, som gick med på visa det där igår kväll, som skickade ut henne i morse och kom ut på träningen. Va? Och det tycker jag, det ska jag inte gå med på. Jag kan inte bara sitta och bli kapad totalt dagen innan, och så ska jag vara bästa kompis dagen efter. Det funkar liksom inte så, tycker jag i alla fall. Han får säga liksom vad han vill, men jag, det finns ingen anledning. Jag behöver inte ställa upp heller för media. Jag behöver inte det, utan det är något jag gör, va? Och jag har inga problem med, men liksom 12 timmar innan man är totalt kapad. Jag sa åt den, du får filma om du vill, va? Men då kliver inte jag upp på isen. Då kom hon in och sa det att nej, men vi filmar inte. Då gick jag ut och tränade. Varför valde du att ställa upp här ikväll, Peter? Nej, men jag tycker att jag får säga, jag måste ju ställa upp och säga vad jag tycker, va? Jag förstår den här killen, men han vill göra ett namn av sig själv. Men jag tycker det är ganska bedrövligt av SVT att faktiskt visa det här på. Man sitter och tittar på Sportspegeln en gång kväll, var lite lugnt och skönt, och så får man värsta påhopp. Så det sen att jag ställer upp på kväll, jag måste ju förklara mig själv, tycker jag, och vad jag tycker var rätt och fel. Och det tycker vi är viktigt att du får göra också. Tack så mycket för att du ställde upp. Ja, tack så mycket för att du fick säga vad jag tycker i alla fall.